Den gamla kyrkan i Norra Solberg uppfördes under mitten av 1200-talet, förmodligen som ett litet gårdskapell till Grimsbergs gård, men möjligen kan det redan tidigare funnits en träkyrka på platsen. Senare kompletterades den lilla kyrkan med tillbyggnader av trä åt norr och väster. Men när den nya kyrkan stod klar 1902 förvandlades medeltidskyrkan till gravkapell under ledning av Jönköpings stadsarkitekt August Atterström. Innan omvandlingen var kyrkan dubbelt så stor. Tillbyggnaderna i trä som var från 1600 och 1700-talen revs. Dock blev det medeltida långhuset, koret och sakristian kvar, liksom takkonstruktionerna. Det gravvalv som fanns under kyrkans golv fylldes då med sand. Vi kan i putsen på fasaden se den tidigare sydportalen, liksom koringången. När kyrkogården fått nytt bårhus under första halvan av 1960-talet beslutade man att restaurera den gamla kyrkan, som då var svårt angripen av fukt och svamp. Och det var i samband med detta som vapenhuset i trä uppfördes på Västra Gaven. Vi ser oss omkring inne i den lilla kyrkan. Bänkarna är moderna men dörrspeglarna kommer från den gamla inredningen. Altarskåpet har gjorts i början av 1600-talet och är ett av få kända altarskåp i Sverige från tiden direkt efter reformationen. Det medeltida altaret har rymt en relikgömma med ben från ursula legenden 11 000 jungfrur. Sankt Ursula var ursprungligen en av möjligen elva martyrer men på 900-talet hade antalet av ett misstag ökat till 11 000 martyrer. Helt enkelt på grund av en felläsning av en förkortning, XIMV. Det ska på latin uttydas Undecim Martyres Virgines, som betyder just 11 jungfru martyrer. Istället råkade man tolka M som Milia, alltså Undecim Milia Virgines, 11 000 jungfrur. Denna legend blev snabbt populär och senare broderades berättelsen på. Sakristian som är medeltida är försedd med en järndörr. Läktabröstmålningen över kyrkans ingångsportal föreställer de fyra evangelisterna. De är skapade 1751 av provincialmålaren Olof Rosenblad från Gränna. Han målade samtidigt om predikstolen i barockstil. Den var ursprungligen från 1660-talet och var en gåva av fru Astrid Uggla på Stumperyd. Ordet ”Sankta” finns målat på den ursprungliga medeltidsputsen. Vi ser den strax bredvid predikstolen och är kyrkans enda kända fragment av medeltidsmåleri. Dopunten i kalksten är från början av 1970-talet. Orgen kommer från Johannes Künkels sorgelverkstad och har en fasad ritad av arkitekt Kurt von Schmalensee. I samband med att den nya kyrkan togs i bruk i början av 1900-talet skänktes den gamla klockstapeln till Norra Smålands fornminnesförening och står numera i Jönköpings stadspark.